Vad gör du eller? Nu kör jag! Nej! Den är min bil eller? Skit jag! Vad fan sa vi? Fan sa vi, tar du? Men kör lugnare! Fan, är du kärring eller? Var det grönt? Är det? Ja! Fan! Så jag sa hej! Fan sa vi? Jag vet inte. Det är i skogen eller? Ja, för fan. Jag kan hitta fina älg nu då. Jo! Fina älgar! De mjuka skeppen. Gillar jag. Nej, inte jag. Det är ju visst det. Jag såg det att vi valde en höna igår. Ja, men det är en höna då. Ja, men det är fan samma sak. Nej. Jo, det. Höna är det ju. Ja, vad är det som låter? Fan. Det är punktering för fan. Fan. Vi får ta min bil. Fan. Min andra. Ah, det går att laga punkteringen en annan dag. Vi åker hem. Ja. Fan. Sväng in, blyga för fan. Det är en bil. Vad jävla skit jag står här. Vem fan har ställt den här? Vem fan ska jag veta det? Vad fan? Jag vill ta den här Niklas sitter i. Ja, visst. Skiten. Jag drar nu då. Jag filmar. Vem är det? Det fan så gör nu då? Vit. Oh, vilken bajlöda. Fan, du ser ut som en jävla raggare. Ja. Ja, slut på pausen. Bara sluta flina åt mig. Nej, du tar fan. Jag vet inte. Jag tog. Ja. Här har vi stuntköraren. Backa in där sen. På den vägen. Ja. Det går kamera. Det går kamera. Ja. Ja, nu... Kom igen då, Kevin! Gasa! Det går bra, sådär! Yeah! Det är det här följa jag med, du! Det går så in i huvudet, du! Vit 740 på tråden, skriv upp det. Vit 740. Vit 740 taget. Objektet gasar vidare.
Nu får vi möta er uppe, nu får vi sakta ner också. Ja, vi slutar dig, han tar kabeln först då. Ja. Men då, han kanske åker hem till dig.